Hej och välkomna till Geovloggen. Idag har jag med mig lite sällskap här. Det är inte bara jag och Carina som är ute, utan en vän helt enkelt som kallar sig för sällskap när han geocachar. Vi kommer logga runt lite utanför Örebro. Ta lite intressanta cacher. Jag har ju berättat tidigare i en annan video om att vi behöver logga fler mystar, så det är liksom där vi ska ge oss på idag. Här har vi kommit fram till en mikro. Terräng 2. Varför göra det lätt för sig? Bara massa skog. Men ingen cache. Ja, jag tog ju den vägen till cachen. Jag kunde ju lika gärna ha gått raka vägen fram här. Och hittat den hängande i den här gran. Ibland bara gör man det för svårt. Då var den återställd. Vi drar vidare mot nya utmaningar. Se vad som bjuds på under dagen. Så titta vidare. Då är vi framme vid nästa cache helt enkelt. Den ska ligga 0,2 meter ifrån mig. In här. Ja, men titta. Där hängde den ju så fint. Gäller att ha koll på den. Loggbok. Sådär. Vad gjorde jag av korken då? Ja, just. Minnet. Återställd. Vi knallar vidare på den här fina vägen. Så får vi inte glömma oss spara ner den. Jäkla myggor som biter mig. Vi stannade till vid vägen och gick in till en cache i skogen. Se om vi hittar den. Nu går jag lite fel. Nej, nu blir det rätt. Ska 70 meter in här. 60 meter. Närmar sig. En mikro. Närmar oss. In här. 11 meter i den riktningen. Vart är den? Hittades på bra koordinater, stod det i någon logg. Och jag har nollan 4 meter från där jag står. Så går vi häråt. Här. 3 meter. 7 meter. Aha.
var det är det någonstans. Här var den. Det är svårt med sådana här bison som är som militärfärgade. Speciellt om de sitter i en grön gran. Gud vad flugor det är. Ja, hellre flugor än mygg. Har ni inte sett videon när jag lägger ut 7 large cacher och där myggen är helt galna? Då tycker jag ni ska göra det. Det kommer en länk till den videon i slutet på den här videon. Nu är vi på väg till nästa cache på vår runda utanför Örebro. Har du något? Har du kollat under? Jaha. Du kan det snöret vara någonting som sitter där. Du ser det som hänger här. Ja. Man loggade i maj och det här var jävligt blött. Här är liksom det snöret här är ju väldigt misstänkt. Det finns inget här. Vi skiter i. Ja. Ja. Geggigt var det också. Vi åker vidare till nästa. Ja. Man kan ju öppna. Du, är det där under? Eller är den där under? Vad tror du om det? Någonstans under. Det är bara en T2. Jag tror det är kört. Nej. Woo! Jag går och lyfta här. Ska vi lyfta och kolla under? Det är skit i den här. Det är lönlöst. Ja. Går inte att hitta någonting när man har huggit ner halva skogen. Vi drar vidare. Då är vi framme vid den här dagens sista cache helt enkelt. Se om vi kan avsluta på topp. Det blev ju några DNF under rundan. Vissa av dem kan vi inte göra någonting åt. Har man huggit ner träden så är det svårt för oss att hitta någonting. Jag ser något som är vitt. Haha, jag hittade den. Jag får tacka så mycket för att ni tittade på det här äventyret från skogarna utanför Örebro. Och gör så att ni går in och följer Sällskap på Instagram. Där finns han. Sök på Sällskap geocaching så hittar ni honom. Han lägger upp många fina bilder från sina äventyr. Nu ska jag ta och logga den här och medan jag gör det så tar du och klickar på den här videon och tittar vidare på kanalen.
Och när du ändå är igång så tycker jag du ska prenumerera också. Ge videon tumme upp. Och varför inte dela den bland dina vänner? Tack så mycket för att du har tittat. Så hörs vi snart igen. Hej då!